Stargate Disco, Stargate Disco, Stargate Disco. Wow, wow. Tja, tja, alla älskade vänner där ute i Stockholm. Det här är Gretchen. Ah, världens bäst, världens snyggaste DJ får jag säga. Ja, eller DJ, jag spelar musik som folk dansar till. Det är inte riktigt så märkvärdigt som det låter. Eller det är lite svårare faktiskt. Hur som helst, jag kommer till Stargate Disco här i helgen och ska lira lite skön musik som man förhoppningsvis vill dansa till. Och ja, jag har blivit inbjuden av min gamla vän och nära vän Navid Kabir. Så att bara det är ju en pers i sig. Men hur som helst, han är söt, jag är snygg, han är söt. Ja, han är där, jag är snygg. Ja. Kom, det tänker jag göra. På Stargate Disco, Stargate Disco, Stargate Disco, wow, wow. Stargate Disco, Stargate Disco, Stargate Disco, wow, wow, wow. Tja, tja ifrån Gretchen. Som sagt, vi ses i helgen. Puss. Mm.